for til min bror her om dagen med tåget. Nu skal jeg berätta, det hände mig något som för all framtid tog ur min håg att ej vara nyfiken upp på ett tåg. Ty in i kupén där jag satt kom min herre. Han bar på en väska, han stånkade värre. Och jag tog för givet att denna person från staden hade hämtat sin månadsranson. Sin väska placerade han uppe i nätet. Och så la han sig ner för att sova på sätet. Och just när som tåget en bit hade gått, det började att droppa ur väskan så smått. I fyra stationshåll det droppa och droppa. Jag var så nyfiken när nästan jag hoppa. Så tar jag en tår i min utsträckta hand i hopp om att få mig en tår upp på tand. Det smakar ej OP, det smakar ej renat. Det smakar något alldeles hiskligt förbinat. Och till han som somnade nu vrålade jag. Vad i halsgota har ni i väskan förslag? Mitt sömniga ögon på väskan han glodde. Så såg han på mig och gud vet vad han trodde. Så sa han, min herre, i väskan jag har en hundvalp som är så förtjusande rar. Vad heter den? Tågresan. Tågresan, den ska jag lära mig nästa gång jag kommer hit. Alltså andra.